London. Nu är det... Jag har inte vaknat än. Nej, gå fly. Så. Du vet det. Du har bara sagt det efter. Planet går. Planet går inte så mycket. När kommer vi hem? Torsdag. Nej. Så han är i månadslig denna månad. Alla var ett utom. Alla har visst utom mig. Alla har varit masken. Nej, vem då? Jag. Jag tyckte väl det var konstigt. Jag blev med konstigt idag. Jag ska till London. Så det blir ingen shopping i Malmö. Lurad. Det blir shopping i London. Det blir kul. Det blir kul. Och Grease. Och Madame Tussauds. Och Big Ben. Big Bang. Big Ben. Jag ska till London. När var det du var där med? Det är några år sedan. Jag kanske. Vet du Monique det? Nej, vi har inte vågat signa till Monique.